Jag tar den till vänster. Bara döda honom snabbt och sen gå över till andra sidan. Vi båda kommer inte dö här. Vi har så lite liv. Men det är lugnt. Okej, spring. Ja. Nej, jaha. Och så måste du nog ta dem här. Nej, bara spring. Tror du måste bara döda de orangea snubbarna. Är det så? Ja, kom. Jag kommer. Spring. Och bli inte hittad för många. Nu kommer han. Jag springer och dödar honom. Ja. Okej, här ska vi dra i spakar samtidigt, så jag kommer ta dem på den vänstra sidan. Det svåraste med spelet är ju tajma dubbeloppen. Jag tar dem på den högra sidan då. Kom. Jag men vadå, behöver man inte döda alla? Jag tror inte det. Eller måste man döda alla? Så du måste tajma alla? Ja. Jag vet inte. Eller jag vet inte. Vi måste bara hålla ner det samtidigt. Ja, vi är dock till redan tajmare. Ja. Så. Jag antar att de andra dispanar då. Okej. Jag tror under fighten sen, i typ de senare faserna. Då kommer det bli så att han skriper en och då ska den andra attackera honom, okej? Okej. Det är faktiskt inte så det funkar, men ja. Men det är typ som i Resident Evil 5. När den ena är... När du blir strypen eller, så ska den andra hoppa ner i hålet. Han kommer kasta saker mot oss nu. Okej, så nej, du har fel. När du blir strypt så ska den andra hoppa ner i hålet i mitten. Ja, som i filmen. Ja, precis. Så vinner ni. Nej. Vi har jättebra timing. Om vi är riktigt snabba nu, Lucas, då är vi i kappan. Nej, vi är perfekt. Okej, nu kommer den fasen. Vänta, vi kommer typ. Nej, vi är perfekt. Vi är perfekt mot vagarna. Vänta, vi var för snabba, så han. Ja, han har inte styrt på oss. Åh, det här är ju cool fight. Det här är faktiskt en cool fight scene. Men det ser så dumt ut när de rör sig sådär. Oh. It's over all one. I have the high ground. Och sen dör ju Darth Maul tills Clone Wars. Då är han dog han inte längre. Oh. Just det, är inte nu Qui-Gon Jinn får kryss i ögonen. Jo, han kommer på det. Ja, där dog han. Vänta, var bena kvar? Ja, bena överlever. Du kommer se dem i sista cutscenen. Vänta. De här minikitten är så dåliga. Ja, de är fett jobbiga. Ja, men liksom, hur tänker du? Nej, vi vann. Ja, vi vann. Fast du dog. Eller jag, eller någon. Jag dog. Kolla, Bena kommer vara med i den här cutscenen. Så du vann den när du förlorade också? Ja. Mm. Men det är ändå nice om man får se de här cutscenen. Ja. Vi är fortfarande bakom. Ja. Vi kör väl nästa story också, eller? Eller ja, det måste vi typ göra. För annars är vi typ ingen förspråk. Nej. Nej, de var inte med alltså. Nej. Hur ska vi göra när vi ska pausa och sen? Att gå tillbaka till det stället innan i banan. Okej. Det kommer att det gjorde vi inte i vårat Batman race, gubbe. Nej. Så jag fick köra om den banan. Jag hade sista hitten, tror jag. Nej. Jag fick köra om den banan. Okej, den här banan är jobbig. Det var brutalt. Fast den varför gjorde ni det då? Varför körde ni inte banan? Jag vet inte. Harry Potter-musik, så det gör ingenting. Okej, då är det lugnt. Åh, nu har Obi-Wan fått skägg och långt hår. Ja. Ah, shit, vad långt de är, eller ja. Ja, vi är 10 år före, alltså. Vi är så långt före, så Obi-Wan har blivit 10 år, eller? Ja. Hur många procent har vi? 5,någonting. 5,4 hade vi. Då tar vi alla precis samma. Ja, otroligtvis. Vad är vi nu? Ska vi börja på värld 6? Nej. Alltså man kan ju ta världarna i vilken ordning man vill. Ja. Nej, men vad går du? Det här är Invasion of Naboo. Vad är vi? Vi är inte där. Oh, vi är in de gick in i banan. Nej, vi gick inte in. Vi alltså hur boostar man? Nej, bara åk framåt. Vänta, vad händer? Vad gör du? Jag vet inte vad som är framåt. Okej, nu är det här Potter-musiken här. Och håll inne för att skjuta. Ja, ingen boost, det är bara att skjuta. Ja. Oh my god, jag hatar den här. Ja, man kan loopa också. Det är bara att följa efter den här skeppet. Men det finns ju ingen mening att loopa, eller? Det är bara jag eller suger alla första banor i världarna, eller i filmerna. Alltså, den här är egentligen inte den första banan. Jo, i den här filmen. Nej, egentligen. Bara i Complete Saga. Ja. Han kommer med sin fakta. Ja. Och vad är den första, då? I originalet av Lego Star Wars, då är det faktiskt nästa bana som är den första banan. Så fanns det bara 5 banor då? Ja.
Kan köra vi. Så det vänta, så du säger att i originalspelet fanns det bara 15 banor. Ja. Kom Lucas. Hjälp. Nej, hjälp. Det fanns en extra bana också. Hjälp, den drar ut mig. Som inte mig där. Vad händer? Ja, det är typ Rogue One hallway scene som är okej, vi måste skjuta torpedos på den där. Vilka, vad är torpedosarna då? De, det är en sån lila du har. Oj, oops. Torpedo, men vad skjuter man dem? Så man, tar, man trycker på, ja, my room. Ja, men man tar ut torpedosarna med denna. Så bara, vill vi bara skjuta över hela staden? Alltså, vad gör vi? Vi typ... Det finns en... Bara följ efter dig. Ja. Men, okej. Okay. Men du borde typ ladda med fler ifall det går. Ta tre stycken. Okej, nu kör vi. Vad är ni egentligen? Ni är ju långt för alltså. Nej, det är inte alls det vanligt. Ja, inte det här stället. Det är typ en bana för det. Alltså jag minns det stället när jag var liten. Det var inte kul alltså. Skjut, ja. Men det ska jag inte skjuta dem där. Skjut inte torpeder. Nej, det gjorde jag inte. Nej, det är bra. Jag tyckte det såg ut som det. Ja, det. För jag tror det kommer till ett till area där man måste ha det. Ja, och då har vi ju det redan equipade. Ja, exakt. Okej, vi gör samma taktik som nej, honom. Nej. Yep. Så. Eller vilken taktik är det? Och skjut ner dem här och ta de här tre sådana här. Är det här man ska använda dem? Är de här, ja. Vad är vi ska göra? Vi ska skjuta igenom där. Åh, fast... Så där är ju lite, lite cut footage. Ja. Eller, nej, de där ska man skjuta. Ja, men exakt. Jag ska... Men bra. Hur går Lucas? Går bra. Shit, jag tappar på. Okej. Okay. Go. De är inte nya. Nej, jag vet. Vi måste köra på alla knapparna. Jag tror vi är före igen nu. Jag tror inte jag. Jag tror de är före. Ja, vi måste ha fler. Jag tror de är i nästa sån grej. Ja. Jag tror de är i nästa sån grej. Det är de där lila sakerna på marken. Den där till exempel. Ja, och så är det den sista ligger... Är ni på den andra, är ni på andra området eller? Ja, nu åkte igenom den här tunneln. Ja, det är efter den första grejen. Ja, då har jag. Så bra. Det fanns de finns där bak också. Så ta den här och sen så ska vi skjuta dem som är där bak också. Det är lugnt, det här är easy. Let's go. En till. Men varför jag får jag inte någon? Nej, jag missade. Nej, jag träffade. Bra. Det är bra. Behöver vi ner? Ta alla låsen. Ja, jag vet. Ta låsen. Nej, det var den sista. Nu är det bara bossfight. Bra! Så. Du har redan en till. Därför att jag håller inne spann. Bra. Det är klart bara. Det var den enklaste bossen någonsin. Ja. Så. Alltså, när Hellfbar gick upp så hade den redan bara 4 liv kvar. Alltså, de här låsen alltså. Åh nej, den blev skjuten av Bob. Nej, Jango fett. Det nästa vana kommer vara lite knepig. Vi kör väl inte att man får så här saves, alltså så här, att en får så här droppa ut för att det ska bli lättare. Det är nej, lite jag tycker inte. Ja, för nästa vana kommer bli lite jobbig när den ena måste vara R2 eller R4. Mhm. Nu gäller det att vi skjuter de här grejerna. Jag missade. Den där visual confusion. Jag tog den. Ja. Tog du den? Ja, det är bara de här. Det kommer ju komma i den där banan. Ja, visual confusion. Man måste bara skjuta, man måste inte aima. Nej, jag vet. Ja, det är de. Alltså, de är de coolaste. Så. Ja. Är de med i någon annan Star Wars media? Ja, de är med jättemycket i Clone Wars. Oh my god. Och de är med jättemycket i Bad Batch också. Alltså, jag måste typ se Clone Wars nu. De, ja. Alltså, det är min favorit Star Wars-ras. Alltså i Bad Batch är de typ onda. Oh. Eller de är lite långt onda. Är ni för? De gör ju klonarmén. De gör du precis klar nu. Oh my god, den här bossen är så lätt. Jo, det makes sense att de är en, har en stor roll i Clone Wars. Nu kommer snart Visible Confusion. Wow. Nej, Jango Fett. Jango Fett. Ja, ni är på Visible Confusion. Okej, okay, let's go. Ja, du vet ju inte vad det är. Men... Och snart kommer jag också... Nej, svårt ibland. We got 100,000 units with William Moore on the way. Okej, okay, gå motsatt håll från mig.
bra. Men vilken knapp nej. Är det du skannar saker med sen? Alltså, typ... Det är rund. Oj. Rund? Okej. Okay. Kolla. 10 million. 100 million. Jag är väl att man har ett svar till. Det är alla clone troopers. Ja. Är hitåt. Jag gillar hur de så här, att de här fostrarna är bara så här en liten bit där inne. Vi ska reparera någonting, vet jag. Jag tror det kan vara hit. Ja, där, jag gillar, ja de har en legobit. Kolla, jag har en strat. Vänta. Så still. Är den här? Ja. Vänta så. Okay, oh my god. Det kanske var shit. Och så är det något här bakom. Det går typ fortare. Nej. Är det inte där framme? Då måste man börja leva igen. Så. Ja, det var typ kan... Jag vet inte, det kanske inte var så farligt. Alltså, det, jag tror att det tog ungefär lika lång tid. Ja. Ska vi in hit? Okej. Okay. Ja. Jag tror inte det. Jag tror det vi gjorde var bara en minikit. Ja. Bra jobbat. Det är små version av Boba Fett, eller Jango Fetts skepp. Ja, man måste, ja alltså, faktiskt. Vi får typ muta Linkus eller någonting. Ja, Linkus. YouTube-man. Du kan söva dem. Du kan stanna dem. Med din sån rund. Ja. Du kan stanna robotar. Som R4. Med vad? Så du vet. Med den säpen. Ja, den där. Okej. Okay. Alltså, jag gillar de berättar hela Star Wars-historien utan att säga ett enda ord. Ja. Åh nej, nu är det låg okay. Pixel. Vänta, jag tror inte att det behöver. Så. Oh my god, million troops on the way. Kör. Hallå. Så. Vi... Akta dig. Okej, du måste bara flyga tidigt här. Okej, okay, vänta. Kan vi... Eller när det går inte på alltså. Man kan flyga långt med... R4. Ja. Jag spelar in. Det gör jag också. Nej, det gör jag inte. Spelar du något in? Ja, det är bra. Nej, det är Gabs som gör det. Här måste du göra någonting. Jag kan inte stå på knappen. Är det jag som... Va? Åh nej, de var här för typ 2 minuter sedan. Åh nej. Jag flyger över där. Okej. Okay. Det där är så långt fram. Jag vet inte ens vad det är de gör för skillnad. Jag vågar det här, vad gör det här? Okej. Okay. Hur länge sedan var ni var vid Jango Fett? Det var rätt länge sedan. Ja, när man träffar Jango Fett. Okej, stäng luckorna. Stäng luckorna där framme. Vadå, ska jag bara... De panelerna där framme. Ja, ska jag gå fram och... För de här fienderna är fett rygga. Okej. Det där är bara stormtrooper. Det måste vi fixa. Beep-boop. Och sen åk till vänster. I hörnet. Ja. Titta, bomber. Okej, under bossfighten nu så kommer du inte behöva göra så mycket. Men du kan trycka på panelerna som skjuter på skeppet om du vill. Så stannar det, så typ är det lite lättare för mig. Den här scenen i filmen är riktigt bra. Jag kommer inte ihåg den så mycket. Vi måste se filmerna snart alltså. Jo, vad ser jag verkligen. Ja, här har vi Jango Fett skepp. Vänta, nu gör jag så. Här händer ingenting. Då. Ska jag trycka bara med då? Ja. Jag gillar att varje gång man slår han så faller han bak lite. Tror... Ja, nu. Nu ska du ska åka över. Oh. Ska jag bara scanna varenda ja, en här? Ja, du ska bara göra det. Kan jag bara växla genom. Mellan två av dem? Här borta. Jag antar det. Eller jag vet inte. Nu är de done. Verkar ja. Ja, då kanske det inte går. Spiron. Nu är vi i den här hissen. Vad är ni? Vi är på bossen. Oh my god. Nej. Kan inte ni på bossen en stund? Nej, det alltså, vad är det ni gör så alltså ni bara flyger ifrån oss. Jag tycker ni gör saker rätt snabbt också. Ja, shit. Det måste jag bara. Vi är ju speedrunners, just nu. Jag försökte få sista hitet med min... I alla fall inte på en annan bana. Nej, jag tror det här är bossen. Du ska bara svinga runt Sverige såhär massa. Oh shit, okej, vi kanske inte är så långt efter. Nej, min kontroll. Ja, men oh my god, vad är min kontroll? Nej, vi kan inte pausa för inte. Vi är ju i cutscene. Ja, vi är också i en cutscene, så det är lugnt. Okej, okay, chilla lite då. Jag hoppas, okej. Okay. Jag tror inte du behöver cykla i den här bossen ändå, så du kan... Oh, this. Ja. Alltså, ja. Ah, när ni kan pausa. Säg till när ni kan.
Det är ganska långt kanske. Ja. Ja, men det är, vi är så här, vi har så här good, vi har så här good. Jo, jag behöver sen. Nej. Alltså, vad är det med kontroll, Lucas? Den inte landar. Jag vi vi pausar nu. Okej, okay, nu. Okay, ja. Klipper vi bort något av det här? Ja, om jag om du orkar. Adrenaline Gaming. Det är din slogan. Okay. Om jag orkar. Vänta, är det rymdbana? Nej, nu är det Droid Factory. Ja, just det, den här ja. Kom igen, dö med dig. Så. Kan han inte åka ner på marken snart då? Vem? Nu måste vi skicka en sändning till Anakin på Naboo. Ja, va? Är han inte på Naboo? What? Nu är alla igång. Det är klart av aldrig i filmen. Så easy, eller, easy. Eller? Hur ser Anakin ut? Han ser ut som en generic Lego dude. Ja. Vi måste skydda dem. Vänta, hur länge sedan var ni klar på bossen? De var precis vid den planeten. Hur länge sedan var ni var vid bossen? Alltså, ja, nej, hur länge sedan? Alltså, jag tror de ljuger. De är typ bakom oss egentligen. Vi är såhär på poddracet nu. Vi har såhär haft problem med vi har alltid dött. Alltså poddracet är typ det enda svåra i det här spelet. Nej. Poddracet var skitenkelt. Har hon en pistol eller? Ja. Oh shit, vilken speedrun hade du? Jag vet. Oh shit, kolla, han har ju volter. Det där var coolt. Ja. Ding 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 okay, ding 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 ding. Nej, inte okay, denna banan! Åh, oh, nej! Nej! Okay. Han hade hoppat upp innan så dör du. Det är såhär death. Death där inne. Vänta, jag måste vänta. Ja. Den här med de stora. Vem är jag? Vem är jag? Du är Rekendo. Ja, man kan gå igenom den där. Ja. Det ser ut som något man inte ska kunna gå igenom. Oj, oj, oj. Jag är den snubben igen. Nej. Okay, jag väntar lite. Okej, vänt. Eller vad händer? Vilken bana är det? Det här är den där man, där det är massa flygande sådana här snubbar som man ska döda måste på vägen. Jag tror det är Factory. Jag tror det är Factory. Ah, den, den är cool! Oh, nej. Det är typ min ska vi vara R2 eller här? Ja. R2. Nej, det behövde vi inte vara. Blir det senare eller? Ja, åk ut. Åk ut. Varför är vi på Saturnus? Har du gjort en Let's Play på den här? Det är Geonosia. Nu kommer Gab här. Efter det här, när kommer jag den tredje? Jag ställer mig på den. Ja, det får vi se. Kolla, speedrun strats. Ja, då, det där är bra. Ta min. Om du vill kan du bli R2 och flyga över. Eller? Gå ner och bli R2 och flyga över. Alltså, Gabby kan ju såhär speedrun strats på det. Nej, okej, vänta på den där. Ja, det gör du. Gabby, har du speedrunat här? Nej, jag har inte speedrunat här. Men jag har kört det mycket så jag vet. Eller jag har ju kört de speedrun challengen sådär. Ja. Åh, nej, så han har tränat. Ja, nej, det var ju för skill. Men det är ju, det har ju, har ni inte 100%at? Nej. Lätt tagit alla mål. Nej, upp hit ska du. Vad ska jag göra här? Du ska upp där. Jag måste göra det. Ja, du, är det bara Jedi som kan bygga i det här spelet? Ja, eller som kan ta Force. Men jag menar Padme, kan du, så Padme kan bara inte bygga. Hon kan bygga, men du behöver inte upp dit. Nej. Åh, shit, vi är one-cycle inte den. Man bara... Oh, where we drop it? Oh shit. Är det så hon ska? Ja, nu måste vi ha R2. Oj. R2. Okej, du vet. Vänta, vad är R2? Eller what? Vi behöver R2. Nej, nej, jag trodde bara måste... Jag är fast här! Jag är fast! What? What? Okej, okay, vänta, vad är R2? Åh, vi kunde gå förbi, vi kunde bara gå förbi! Och så ställ det här på. Åh, nej, inte det här. Nej! Åh, nej! Kom igen! Åh, jag tror bara vi kunde gå förbi här. Alltså vi är sämst, Oh my god. Det är bättre att bara gå här. Just att C3PO kan inte ens hoppa. Ja. Oh my god. Och så ska du ta pengarna här. Hjälp. Nu. Ah, hoppa inte. Man kan få, man får inte. Använd inte Force för mig bara. Eller, kan jag byta nu? Blir här. Ja. Här är han. Alltså jag typ dör ju sånt. Alltså du skojar, kunde man bara hoppa? Varför testar vi inte gå igenom? Jag vet inte, vi är sämst. Okej, bara vi ska gå, inte in dit. Nej. Alltså vi kommer inte vinna här. Jag tror vi ska upp här. Upp här, vi ska använda den här. Men jag är artig. Vänta, jag... Ja, du får.
Så, jag byter. Så. Och du bygger nu? Jag behöver inte svara. Jag byter till... Ja. Blir Arthur, ja. Ah, oh, shit. Nej! Oh, nej! Oh. Alla, jag blev ännu klar med den. Det där var sjukt nära. Jag råkade knuffa ner dig. Så jag, snyggt. Söv dem. Oj, nej, vad gör jag? Jag tror att kameran ändrade så här. Nu åker jag här. Ah, oh, shit. Kom igen. Så, ta den. Nej, jag ska... Var beredd på dörren, var beredd på dörren. Ah, ja. I see. Och så vit. Det är någon. Ja, du ska åka med den. Nej, men du ska åka med... Nej, vi ska vara... Jag tror det är någon... Vi får vänta på den där plattformen. Ja, jo, men då måste det vi komma hit. Arthur ska också göra det. Oh my god, vad gjorde Arthur? Nej. Okej, bli färd med, bli färd med. Och så skjut den där. Snyggt. Okej, ska vi ens gå hit nu? Nej! Ska vi inte det? Ja, jag dog. Jo, det är bra. Är det här men vi ska ju träffa den här också. Ja, det är nog rätt ställe. Ja. Nej, eller? Jag är odödlig, för jag tror på aura. Jag kan bara göra det här. Okej, bra. Det här känns... Vi klarar banan. Ja, vi klarar banan. Nice. Alltid har jag ett minikit. Eller om man har alltid ett minikit. Jag kommer typ somna och höra ett minikit. Ja. Det var snyggt. Alltså, vi kommer förlora det här. Ja. 100%. Ni har inte ens gått för ett enda minikit än, eller? Men vi har inte gått in i minikitrum som ni. Det är du vet precis. Vänta, är det där? Det är ju 2D-bilder på den bakgrunden. Hej, där är han. Count Dudu. Dudu. Det är Samuel. Is over. Samuel L. Jackson. Yes, Arthur med oss. Nick Fury. Nick Fury är här. Nick Fury? Ja, vad är ni någonstans? Mace Windu. De är nästa bana. Vi är på 10th level full of battle droids. Ja. Ja, för fan. Varför lever han? Varför? What? Eller, ta bort deras armor, ta bort deras armor. Ja. Nej, det... Varför går det inte? Rund. Det går inte. Albert, jag kan inte göra det med min. Ja, det var synd. Ja. Den här är bara helt usel. Ja. Jag tryckte på den, så... Okej, bli henne nu. Men bli, alltså, du kan inte bli Shakti. Du måste bli... Jag blir inte Big Shangus. Padme Klad. Oj, nu får jag skjuta mig, Swindu. Det är inte nåt... Akta för bomben. Oh. Vi ska inte in dit. Ta power-upen. Bra. Oh, shit, vilken volt du gjorde. Ja. Ser du hur vi båda är på ett hjärta? Ja, jag vet. Och jag skjuta dig. Åh, oh, vilket snipe. Okej, nu kan du bli honom. Okej. Hur ska det hjälpa oss? Bort med Padme. Så här.